Innan jag går in mer i detalj på vad som krävs för att skadeståndsskyldighet ska uppstå, så tänker jag nämna de tre skadekategorierna som jag dessutom också kommer återkomma till lite längre fram här sen. Och det ena är personskada, och det är en fysisk eller psykisk skada på en fysisk person. Till exempel en bruten arm kan vara en personskada. En annan skadekategori är sakskada. Det är skada på ett objekt, alltså inte skada på en person, inte på en fysisk person, utan på ett objekt. Till exempel en förstörd dator, en bil eller någonting sånt som man har haft sönder. Eller ren förmögenhetsskada. Och en ren förmögenhetsskada, det är en ekonomisk skada som uppkommit utan koppling till varken person eller sakskada. Det vill säga, man har inte blivit fysiskt eller psykiskt skadad. Det är inte så att man har fått någon av sin egendom förstörd på något sätt. Utan det är en annan rent ekonomisk skada som inte alltså har koppling till något av det här. Och jag har tagit ett exempel här, till exempel när en privatperson blir lurad att investera pengar i ett värdelöst företag eller så. Det skulle kunna anses vara en ren förmögenhetsskada. Kommer väl inte titta så jättemycket på den rena förmögenhetsskadan här längre fram, utan jag tror att vi fokuserar mest på personskada och sakskadan här.